Ekvationslösning. Lösning betyder att vi måste ha någon sort av problem innan vi kan få lösning. Ekvation betyder på engelska, du som är intresserad, equation på engelska. Equation. Det kommer från ordet equal. Det betyder att om jag har lika med tecken, den här vänsterled är hela tiden lika med högerled. Inte bara ibland, det måste vara lika med hela tiden. Du har använt den här symbol eller tecknet, det här tecknet många gånger. Nu har den fått ny betydelse. Den säger den här till dig att den vänsterled är lika med högerled. Det vänstra ledet är lika med det högra ledet då. Och då när man har en ekvation, det finns den här hela tiden. I uttrycket den finns inte. Okay. Man kan räkna alltså 11 plus 12. Då kan man räkna den som ett uttryck. Och det här också ett uttryck. Så har du ett uttryck här i vänster led. Och det finns också uttryck i höger led. Okay. Så, och oftast finns det en variabel. Och ibland kallar man obekant. Eller ofta säger vi variabel. Kan man använda övertäckningsmetoden, alltså täcka över den där x:et. Så om jag täcker över den så ser du inte mer. I lägre studiet har du använt, istället för x så har du använt den här. Du har använt den här, exakt samma. Plus 23 är 12, förlåt. Plus 12 är lika med 23. Det var den som du har använt. Så vilka tal skulle stå där? Så man kan täcka över den, heter det. Som de har gjort här. Täcka över den. Okej? Okay? Så om vi täcker över den här. Vi ska ta bort den. Så har vi 11 plus 12 är lika med 23. Ska vi täcka över den. Så 2 multiplicerar med någonting måste vara 12. Så det måste vara 6. Om vi täcker över den så har vi någonting dividerat med 5 ska vara, någonting dividerat med 3 ska vara 5. Så har vi 15 där, som ett exempel. Det är bara de enkla, vad heter det nu? Enkla sätt att räkna. Men sen när det kommer hit sen, balansmetoden som jag just ska gå igenom lite efter, det är lite mer lite mer algebraisk sätt att räkna. Vi kallar den här på gymnasiet, vi kallar den här som inspektionsmetoden. Och det är inte många lärare, jag går igenom ibland, men det är inte många lärare som går igenom den här. Därför det är nästan att vi resonerar här på gymnasiet att du måste kunna den här, därför att du är van med den inspektionsmetoden. Från årskurs 3 kanske har börjat redan att göra sådana rutor. Och det är exakt samma här. De har använt våra pekfingret där då.